On était juste ici avec les noms. Liberté y fraternité. Il y a eu une enquête, il semblerait que ça... Man kommer ju inte ens närmare än så här, för det är ju helt avstängt. När brann det? Ja, det var 4 år sedan. Det är rätt länge. Det stod ju stilla jättelänge. Nej, jag tror det är länge. Det är precis ingen lång objekt. Det öppnar upp sig här borta. Thank you.